karriär genom kommentator. Ja, jag bara, bra. Faktiskt. Ja, men det var det. Hej. Tjena, Robin Bengtsson här. Hoppas ni har det kanon i 100% vaken-studion. Jag har ett litet uppdrag till er. Absolut. Jag undrar vilka av er som vågar hångla med varandra. Ooh, jag vet två stycken. Vad var det där? Vad är hångel, alltså hångel? Tuggummi, eller? Älskar tuggummi. Oh. Kiss me quick. Vad är det här? Kan inte Robin Bengtsson komma? Jag ställer inte upp. Men en puss kan vi ju bjuda. Det är alltså puss, vadå puss? Ja. Men alltså hångel är en annan grej. Ja, men vi har gjort det fint alltså, på kvällarna. Vi är liksom, oj, nej men då. Finns det en på YouTube? Ska man kolla? Vet videon? Men vi får tugga mitt bara. Amir och Vlad, vad säger ni? Men en puss kan väl alla? Alltså alla? Nej, det ska vara ett hångel. Oj, okej. Okay. Oj, inget offsar. Men ingen vill hångla. Ja, men de vill hångla. Men alltså, ja. Ska inte ni köra? Nej. Nej. Alltså jag har ju tjej, men jag kan ju pussa dig. Jag tänkte, det är inte samma sak. Nej, jag tänkte också. Jag är en snubbe, så att då blir det en annan grej. Men din tjej kan ju inte bara... Nej, men hon skämtar ju. Ja, men ska vi... Inte. Låtsas som att ni är typ krogen. Kan inte hångla. Men alltså, ska vi kyssa honom? En tung kyss då? Jag har gjort värre grejer. Nej, jag berättar så. Är det något du inte vet om? Nej. Jag berättar så. Jag menar, det är sant. Det jag har ju inte pussat bara affär på skojlig. Jag det är behöver show. Vi bjuder på det tittarna vill se. Liksom. Ja, ni får göra det. Du är inte på. Alltså, du är så här, jag har tuggummi nu. Det är lugnt. Nej, men alltså, jag tycker inte det är jobbigt så. Men det... Du vill du känner bara inte för det. Okej. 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 Men ser du, nu blir det ledsen. Och det påverkar mig psykiskt. Nej, men jag driver. Du vill inte pussa mig. Du får alltid säga nej. Vi vet. Pass nej, Hanna. Jag försöker inte tvinga. Amir vill verkligen se det här. Om jag börjar slippa. Men jag vet en som är bakom dig som gärna ställer upp. Oh my god! Jens. Ja, men aha. Ska jag strula med dockan eller? Jaha, ja. Oj. Ja, men fan, det sviter lite. En snabb kyss då. Men tjena baby. Vi kör lite på stället. Vi kan väl göra lite mer så här romance kameror då så vi känner om det. Jag älskar dig som en människa. Alltså det är inte mer. Jag älskar dig som en människa. Du som mig, vi får människa. Det var inte länge men nu my bro. Yeah. My bro. Vi vill ha chipbilder. Taggade på Instagram så vi kan kolla igenom dem.